har vi två väntande hundar. Nej, sitt fint. Sitt. Sitt. Nej, sitt fint. Och det är väldigt svårt för att vänta. Ta den. Så, nu tar vi nästa. Nej, inte röra. Inte röra. Jag tar den. Jag tar den. Ja, det är mycket glufsande. Ja, det är det. Vi får se hur det går för de andra. Det går bra som helst. Det är en som redan har ätit upp sin. Japp. Då är det klart.